Tjena, Elementer. Fortsätter spela lite Elder Scrolls Skyrim. Gameplay part 5 blir det. Ska se, där har den. Ja, vi fortsätter det slöt får vi se. Jag skulle upp. Om jag inte minns fel så ska jag upp vänster på kartan blir det. Snett vänster på kartan, det var uppe i någon snöberg eller vad det var, snöställe i alla fall. Typ på andra sidan, jag vet inte om man kan se det här. Typ där någonstans där jag pekar nu. Vi ska se här. Upp här någonstans va? Ja, där var det var inte snö men det var där. Det är inget av de här ställena som jag har varit vid. Nej. Närmast över där då. Det känns närmare att ta sig hit kanske och sen ner dit då. Speciellt inte någonting annat jag ska med mig här. Ja just det, de gick före ja. Jag ska se om det är någonting jag ska lämna här. Jag har 312 och 320. Jag har kanske lite jag kan lämna här. Jag kan lämna den. Oj. Va? What? Oj, jag tog... Oj, shit. Oh my god. Nej, vi gör så här istället. Jag råkade ta allting ifrån kistan. Och jag orkar inte... Nu ska vi se här. Där ska vi gå in. Weapons. Store. Så ska vi göra. Jag kan lämna båda dem där. Den kan vi lämna. Den kan vi lämna. Undead up till level 13 fleece för... Ja men den lämnar jag här så länge också då. Summon a familiar for 60 seconds. Whatever its causing is pointing. Ja, jag kan ha med mig den så länge. Jag ska se här inne. Det där väger ju inte så mycket. Det här är säkert sånt som man kan sälja tror jag. Så jag kan ta med mig det här så kan jag sälja det för det vill jag inte ha. 34 i armor. Vad är den här i armor då? 29. Då är egentligen den där bättre ju. Ja, vi tar den istället då. Ja, vi gör så. Well now, Du får fortfarande kvar här. Take care of yourself, Orgnar. Goodbye. Du då? Yeah, sure. You too, Delphine. You be safe. Jag vet inte, kan jag springa med dem eller? Varför kul, för man kanske... Då pratar de säkert lite och sånt där så det blir lite mer intressant att lyssna på vad de säger. Do you need something? I've told you where Skyhaven Temple is. I trust you to get us there in one piece. You'll have to speak up. I'm a little deaf in my right ear. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something. In the old fort near Riften. Might consider What is joining it? up myself. The faction that rules the Aldmeri Dominion. The ones who almost destroyed the Empire during the Great War 30 years back.
There's no worse enemy to humankind in Tamriel. The Empire barely survived the last war. The Thalmor don't intend to lose the next one. Why are they hunting you? When I was young, Oh, our so why are leaders they became hunting you? obsessed with the Thalmor threat. They believed that if and when we found a Dragonborn, we would need to protect her against the Thalmor. Turns out we fatally underestimated the Thalmor. They smashed us with ease during the Great War. I was one of the few who escaped. For a long time, all I cared about was staying alive and taking revenge on the Thalmor when I could. But then the dragons returned, and I remembered that the Blades used to be dragon slayers, and that we were sworn to protect the Dragonborn, the greatest dragon slayer of all. Okay. I've told you where Skyhaven Temple is. Yes? What is it? Very good. Let's keep moving. Ja, det var du. Jag började fundera vem det var som kom efter mig här. Nej, det kan inte är så långt att springa ändå. You'll have to speak up. I'm a little deaf in my right ear. Nej, jag kör här, det går fortare. Ja, jag kör, det går fortare. Vi gör så här. Jag tror jag tar på mig den här istället. Lite varmare. Lite snyggare också. Ja, det slöt snö. Härligt. Undrar om vi kan springa över här. Och en drake. Den där kan vi ska ta.
What the hell? Men vad fan kom den där jävla björnen ifrån nu då? Let's keep moving. Springa här då, jag orkar inte. Men jag springer före för jag orkar inte vänta på dem. Jag har en varg. Ja. Eller vad är det för någonting? Ja, det kan vara inte en varg, det är en rev. En grå rev. What was that? Thought I heard something. Varför dödar du Don't dem look för? so good. I've been hunting and fishing in these parts for years. Take a look. What? 251? Until next. Jaha, okej, hon har en hund. Vänta, vad? Nej, ska hon inte ta någonting från den här? Eller ska hon bara... Nej, men se. Ja, jag tar den där då. Inklusive bara. Ja, nu är det inte så långt kvar. You Never picked a bad should've time to come. get lost. En till drake eller?
what the hell? Oh shit! Vad fan kom du ifrån? Men... varför är det så krångligt för? Så, nu drar vi. Nu är han här igen. Ja, jag fortsätter så länge. Så får han hålla på där borta så länge då. Okej. Han sprutar is. Eller någonting. Jag tror vi kan springa igenom här.
Musiken. Det kanske ska vara sån musik, jag vet inte. Det är hur långt som helst kvar. Är det samma drake eller en annan drake? Oh shit, jag har ingen liv kvar. Men vad fan, måste jag ta bort den här jävla pilbågen när jag ska använda magi eller? Ja, vi kan gå in där förresten. Ja, ta en sån. Ja, nu kan vi gå in och ändra här igen då. Weapons, den där. Ska vi sitta upp. Så. Jag tror nog att, eller kanske jag som var här. Kan jag är inte där inne. Där inne. Nej, jag måste ha mer Dragon Souls. Här. Vad är du? Där. I'm still here. What do you need to take? I don't need to take anything, but you need to take a whole bunch of shit.
Jag vet inte varför jag har allt det här för, men... Vad har jag den där för? Vad är det här? Var har jag fått det här ifrån? Lead on then. Du kan ändå gå... Ja, precis. Du kan springa som vanligt, ja. Ja, då fick vi död på den där draken i alla fall. Vad är det där för någonting? Har inte jag varit där en gång? Nej, det kan jag inte ha varit. Eller varit heter det. Det kommer en hund där, en varg här igen. Nej, det var en sån där liten, den behöver jag inte döda. Men jag vill se vad det här är för någonting. Har jag varit här? Leave me alone. I don't have time for this foolishness. Now come along quietly, and we won't have to get rough. You don't look so good. Are you feeling all right? I'm not... Well, now back off before I do something drastic. What do you need? We're looking for information about a woman, a foreigner in these lands. She's a Redguard like us. We believe she may be hiding in Whiterun, but we're checking everywhere to be sure. She doesn't have the scar. All right. What? Oh, you're right. We've mistake. Now move along before that mouth of yours gets you into trouble. Next time you're looking to pester someone, make sure it's the right person. What do you need? Foreigners. What a nuisance. They thought I was some other Redguard woman. They just wouldn't leave me alone. I hope they get lost in the wilderness. Foreigners. What a nuisance. Okay. Need something? Farewell. Jag blev bara sugen på en sak. Need something? Need something? Nej, Something? hade ingenting. Åh, inte en drake till. Åh. Har det inte varit lättare att bara haft en drake? Stay alert. Never know when those stormcloaked dogs might charge. Keep an eye out for trouble. It's only a matter of time. Ja, vad fan, den där ska jag inte ha. Ja, vi är snart framme. Det är en stad här nere, eller? Vi ser igen. Okej, det var en stad. Är det där den här draken håller på? Jag vet inte om det är lika bra att byta här igen.
Vad fan är du nu för någonting då? Vad långt du sköt den där pilen. Jag tror jag måste... Men... Men vad fan? Kan du... What the hell? Har jag min healing också eller? Nej, det hade jag inte. Eller inte healing, jag vill ha min flame. We've stopped. What do you need to take? Du ska få lite skit av mig här. Den här, du kan inte ta den mer. This item is too heavy. Okej. Men vi är nere här. Kan vi gå ner hit så vi kan sälja någonting? Jag ska se om jag kan använda den här nu då. Nej. Vad står det?
Unlock. Ja, men det gick inte an. Spend soul. Och vad ska jag annars göra då? Undrar om jag kan... Och så kan vi sätta på... Vad har vi för någonting här då? Resurrection dual casting. Vad är det där för någonting? Healing spell cure 50% more. Ja, men sätt på den då. Den kan jag inte ta ännu. Men där kan vi inte sätta på något mer. Åh, vilket konstigt... Vilken konstig... Nu. Nej, precis. Jag kan inte sätta något mer på den. Jag har en där. Dual casting. Restoration spell overcharge. Spell overcharge the effect into an even more powerful vision. What? Vi sparar inte länge. Jag ska kolla på... Vad har vi för någonting här? Den kan jag inte sätta på. Nej. Impact, vad är det för någonting? Jag kan inte sätta på den annan, men... Most destruction spell with... Okej. Ja, men... Jag kan inte sätta på någonting här. Varför kan jag inte sätta på någonting här för? Det var ju väldigt konstigt. Ja, men då får vi väl sätta på... Det kan vara att det måste ha mer magika eller någonting. Står det någonting om det då, att det måste ha mer? Next rank shock spell 50 from mer. Okej, men det står inte vad jag behöver. Men vi kan sätta lite mer på den här då. Jag kan sätta på någonting här. Jag kan sätta på den här då. Så. You're carrying too much, jag vet. Se vad jag hade här nere. Det är ju en liten by här, så jag hoppas att det är någon som säljer någonting här inne så jag kan få någonting för det här. Drakskelett och drakskinn och... vad den där gjorde för någonting. Vad är den eller? Illusion spell cost 15%, okej. Okej, nu har jag egentligen... Just det, jag kan inte röra mig när jag väger så mycket, nej. Hur kan det komma sig att du kan springa lätt men inte jag?
Tja Adam. Märkte att du skrev nu. Eller jag märkte att du har skrivit, men jag märkte det nu. Så jag kan sälja någonting här. Snälla säg att du köper någonting av mina saker. No offense, but you're not looking so good. Jag You vet. feeling ill? If you need a meal or room, I only take real coin here. No handouts and no bartering. I don't want to rent any room. I want to sell stuff. Det ska bara... Ja, där får vi vara sådär då tror jag. Eller, jag ska bara se när sladden här är lite... Hur fan är det för trassel? Fattar inte. Ja, My father, Ralphie, så. manages the inn. Det var nog He used to be bättre. a soldier that Full send 'em my Där får jag se vad jag har för någonting. Okej, du vill bara ha ingredienser, mat. All right then. Säljer du You look like någonting? you've seen your share of adventure. I envy you that. In fact, What maybe is it- you can what help you me with need? something. I want to be an adventurer like you. My father says I can't. He says he needs me to stay here and work the farm. Okej, And even if he did let me be an adventurer, we couldn't afford to buy armor. okej. His name is Mralki, and he's the innkeeper here. I hope you could change his mind. Jag ser vad jag kan do. Thank you. I can't stand the thought of being trapped in this village for the rest of my days. Men kan inte du liksom bestämma sånt själv? Du ser ju ganska vuxen ut. Du borde ju kunna liksom bestämma egna... Du borde ha egna åsikter. Säljer du någonting? Snälla säg att du säljer. Why are you looking for this person? It's none of your concern. All you need to know is that we're paying for information. If that doesn't interest you, feel free to walk away. Who are you looking for again? We're looking for a fugitive who comes from Hammerfell. Okej. A Redguard woman. Ja, okej. She may be somewhere in this city. Ja, okej. Jag måste... Do you have oj, news shit. of our quarry? Ska se så här, vi gör så här. Vi väntar här i 5 timmar. Kan måste vänta lite längre. 7 timmar till då. Så. Se om det finns någon annan vi kan sälja till här då. Where's these vampires coming from? We need to wipe them out before things get worse. Vampyrer. Coolt. Jag vill också träffa en vampyr. Jag inte behöver gå så här hela tiden. Det här var låst där. Men om jag bara kastar den här skiten här så länge. Vi kastar den här skiten här. Vi gör så här. Vi kan kasta. Har jag ingenting som... Det här kan jag kasta. Visserligen väger det inte mycket, men varför går jag runt med det här för? Ja, kasta alla. Säljer du någonting? Eller är det öppet här? Jag menar, ni måste ha någon som säljer saker här inne. Det är låst där också. Du ser ut som någonting... Du ser ut som en säljare. If you've got some business in Rorikstead, you should start by speaking to Juan.
Nej. Jag gör så här. Jag orkar inte springa runt med det här längre. Jag kan kasta de här. Ja, jag kastar de här så länge då. Men vi kan kasta dem någonstans där jag kanske kan få tillbaka dem sen om jag går förbi här. Men jag lägger dem typ här. Undrar om de kommer ligga kvar här då. Om jag gör så här. Undrar om det ligger kvar att till nästa gång jag går förbi här då. Egentligen kan jag göra så här då. Map. Jag är... Okej. Vi åker hem Whiterun. Säljer de här skelettbenen. Springer tillbaka dit. Hämtar... Nej just det, jag har inte råd med en häst. Jag behöver inte ha någon häst. Jag tänker... När jag går upp i level ska jag sätta mycket på stamina. Och öppet eller stängt? Ja, det är öppet, tack. Welcome to War Maidens. Now you, my girl, have definitely come to the right place. We've got small weapons as well. Looking to protect yourself or deal some damage? Nu ska vi se här. Du kan... Där kan du aldrig få mig. Jag kan sälja en där också. Men jag kunde inte sälja det till dig. Men jag tror det ska finnas en annan här inne. Eller inte här inne, men inne i staden här. Var det inte här uppe eller någonting? Man kunde gå in och sälja någonting. Eller var det inte här inne? Det var någonstans. Ja, det måste ha varit här kanske. Hello, friend. What are you hunting? Never mind. I don't want to know. Vi går in på misk här. Nej. Get against the food. Weapon. Okay. Thank you very much for your business. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Might consider joining up myself. Nej. Jag förväntar tills det blir dag ända. Så. Vad säljer... Vad är det för någonting här? Det är vapen. It's not easy being a woman in Skyrim. Come to chat with an old Stay woman. strong, and men will come to respect. I miss the days when the Grey Maid... There's nothing a man can do that I can't do better. Maybe Whether some it's other serving time drinks I will or be. slaying trolls. Tea leaves, palm reading. Come on in. Let me know if it's work you need. How about shop? Drink for the thirsty, food for the hungry. I enjoy this work well enough. Yes. Vem är du? Think you can go blade to blade with me?
You'd be dead in 6 seconds. You think you can take on me? You must really love... And why not? I could beat anyone in this city, barehanded. 100 gold says I knock your hide to the ground. Yeah. Just fists. No weapons, no magic, no crying. Let's go. Okay. Come on, let's see what you're made of. This is a local Never Last mistake. Men vad fan? One of the first songs. Please. Someone being attacked. Jag försökte liksom vinna en fight här och så kommer en jävla gubbe och ställer sig mitt i vägen. Welcome. Let me know if you want anything. I think I got a clean mug around here somewhere. I work for Bella, the general goods. I'm being attacked! Somebody help! Die! I've had enough of... I'm getting out of here. Me too. Me too. That's your best, huh? Ja, hon överlevde. If I can just... Enough! Mercy! Yeah, yeah. Skyrim's. Want to hear a little Lord wisdom? You don't really know a woman. Nej, jag ska se om jag kan hitta någon jag kan sälja skiten till. Vill du köpa det? Depends. Are you thirsty? Hungry? Both. Nej. All right then. Finns det ingen som säljer eller ingen som vill köpa mina... vad är det för någonting här inne då? Här, det här ser väldigt intressant ut. Och så är det Baldur's Gate. Baldur's Gate. Let me know if you see anything you like. Everything's for sale, my friend. Ja. Some may call this junk. Me. Här, junk. Här, det låter som min avdelning. Junk. Junk. Här. Vill du köpa det här? Nej, du kan få 2 av dem där. Do come back. We've stopped. What do you need to take? Jag kan ta den. Jag kan ta den. Jag kan ta den. Jag kan ta det här. Ta den där. Där kan du behålla själv. Jag kan ta den där. Jag tar den där 2 också. Lead on then. I'd even buy a bit of this and a bit of that. Weapons. Den. Och det var bara 3 kronor kvar.
Du, jag kommer tillbaka. Remember, I'll give you the best deals or die trying. Okej. Så, nu ska vi gå in här igen då. Och så ska vi upp hit. Så ska vi till den. Ska se om skinnet ligger kvar där. Eller om det är någon som har varit och tagit det. Oh. Ja, det låg kvar. Härligt. Fortsätter vi uppåt hit nu. Jag tar med mig dem där igen då. Kan jag sälja dem. Jag tror vi kan springa upp snett över här. Det känns som att det kommer vara lite farligt här. Whoa there! I don't know where you're going, but stay out of that mine. It isn't safe. The mine isn't safe. Why? We tunneled into an old Nordic crypt. The whole place is crawling with Draugr. We're not mining up any ore with those undead around, so I wouldn't go down there if I were you. You're looking a little rough around the edges. You feeling all right? We're keeping the mine closed until that crypt. Jag går in och tar hand om det här. I'm the man. Ja, se. Var bara en. That's it? That's your best? Men attackerar du? Ja, där uppe. Är meningen att jag måste hoppa ner här eller? Okej, du hoppar ner. Då hoppar jag också ner. Ja, kan du...
Attackera då! Var det bara de två? Okej. Okay. Vad fick vi för något kul här då? Target takes 6 point of frost damage to health and stamina. Den har ju liksom 16-11, det är 5 mindre. Så jag testar den. Vad för kul. Vi gjorde du annat för kul här då? Vad är det för någonting? Ta en sån. Ta den där, diamanten där, vi tar den där, vi tar den där, vi tar den där. Vad är det i kistan här då? Okej, vi tar den. Vi tar den. Vi tar det. Vi tar den. A new hand touches the beacon. Listen, hear me and obey. A foul darkness has seeped into my temple. A darkness that you will destroy. Okay. Return my beacon to Mount Kilcreath. And
I will make you the instrument of my cleansing light. Okej. Intressant. Men du kan ta någonting här. I'm still here. What do you need to take? Du kan få vapen. Du kan få ta... Nu ser jag 13 på den, 16 på den. Men den är säkert two-handed, så du kan väl ha den. Vad fan, så satte jag på mig den själv. What do you need to take? Du kan få den där av mig. Om du vill ha den. Giv. Och sen vill jag ha den där som vanligt och så. Let's go. Okej, men då kanske jag är... Då är jag kan vara klar här nu då. Pickaxe, jag tar den också för den. Men vad fan, blir jag redan tung eller? Ska se, har jag 2 pickaxe eller? Nej, en pickaxe. Ja, men du kan ta någonting för mig då. Let's get going. What do you need to take? Ska se här. Du kan få ta den så länge. Lead on then. Utgången. Är hitåt eller? Se vad som händer med jag pratar med dem här nu. De bara, oh, you have cleaned the cave. Now we can go back to work. You are so good. You are so good. You're looking a little rough around the edges. You feeling all right? I cleaned the mine of drugs. You did? We were waiting for the Jarl to send an entire regiment to clear that mine. Now we can get back to work. Thank you. See you. See you. Så, nu ska vi se. Vart ska jag någonstans? Lite sån här ditåt. Hopp. Nej, jag tänker inte attackera den där draken. Jag orkar inte. Okej. Det var synd att det ska ta 14 000 år för mig att få fram mitt jävla pilbåge. Okej. Har jag inte fram min... Vem är det som attackerar mig nu? Vad är det för någonting som attackerar mig?
Men vad fan tar min jävla magi vägen nu då? Fitta! Ja, hur fan? En gång då har man den jävla magin och andra gånger då har man inte den jävla magin. Jo tack, jag har klart den där jävla... Skit den där draken, jag ska se om jag kan komma till det jävla stället någon gång. Jag har en tid att attackera dig, så lämna mig i fred. Jag chansar på att du upp hit och ska någonstans. Ska jag gå upp här eller? Ska se vägen någonstans. Ja, jag ska in här någonstans. Här ska jag in. Vad fan är du? Ja, du är han den gamla gubben va? Vad är det ni attackerar någonstans? Vad tar de vägen? Det är de som springer där. Jäklar, bråttom ni har. Ja men gå på idag. We've got to get this bridge down. These pillars must have something to do with it. Yes, these are Akaviri symbols. Here, let's see. You have the symbol for king and warrior. And of course the symbol for dragonborn. That's the one that appears to have a sort of arrow shape pointing downward at the bottom. Yes, that's it. The symbol on the middle pillar. Given that Skyhaven temple was sealed against the return of the dragonborn, I will try turning all the pillars to that symbol. Whatever you did, it worked. Let's see what those old blades left in our way. Kan jag? Why are you stopping? Oh. Be careful. Vad är det? Cross once it's safe. Be careful. We'll cross once it's safe. Exakt vart ska vi någonstans?
Ah, shit. Sorry. We must be getting close. We should proceed cautiously. We should be careful. There's no telling what traps and wards the ancient blades may have set. We'd best be careful. What do you need, Dragonborn? It's starting to look Be like careful. Esbern was right. We'll cross once it's safe. Ja, men när det... Hur vet vi när det är... När vet vi att det är... När det är safe? Jo. Okej, dit ska jag in. Undrar om jag kan göra så här. Det gick också bra. Men det var inte exakt vad jag tänkte på. Jag skulle göra en sån var det säkert. Men man måste säkert ändra liksom den här varje gång man ska göra någonting. Kan jag... What? The hell? Ja, men... Vad ska jag göra här då? Ska jag... Oh shit! Trycker på fel knapp. Jag vet inte, ska jag liksom... där har vi någonting. Looks safe now. Let's move. I think we must be close to the entrance. Vad hade den där för någonting? Och den där också magiskt, det visste jag inte. Men det var inte det jag skulle se. Jag skulle se dem eller? Vilka har den där förresten? 12 i armor. 14. Increased shock resistance. 9 armor. Vad har mina andra då? 8, men ta dem där då. Well preserved. Jag gör så här, jag sparar det här. Säkerhet skulle ifall det ska hända någonting. Here's the blood seal, another of the lost Akaviri arts. No doubt triggered by, well, blood. Vadå, är vampyrer eller? Dragonborn. Oj, shit vad jag såg ut. You see how the ancient blades revered Reman Cyrodiil? What the fuck? This whole place Okay. used to be a shrine to Reman. He ended the Akaviri invasion under mysterious circumstances, you recall? After the so-called Battle of Pale Pass, this was the fountain stone of the Second Empire. After you, Dragon. You should get the honor of being the first to separate this.
Uh-oh. Vad ser ni för någonting? Vad snyggt av facklan. Det gör inte ont när du har den bak på ryggen. Esbern, we need information, not a lecture on art history. Yes, let's see what we have. What are you doing? Jag undrar om jag kan tända en... Look, here is Alduin. This panel goes back to the beginning of time, when Alduin and the Dragon Cult ruled over Skyrim. Here, the humans rebelled against that Dragon Overlord, the legendary Dragon War. Alduin's defeat is the centerpiece of the war. You see, here is falling from the sky. The Nord Tongs, masters of the voice, are arrayed against him. So does it show how they defeated him? Isn't that why we're here? Ah, patience, my dear. The Akaviri were not a straightforward people. Everything is couched in allegory and mythic symbolism. Yes, yes. This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout. But there's no way to know what shout is meant. You mean they used a shout to defeat Alduin? You're sure? Oh, yes. Presumably something rather specific to dragons. Or even Alduin himself. Remember, this is where they recorded all... Du vet att du är ganska creepy, va? So we're looking for a shout then. Damn it. You ever heard of such a thing? A shout that can knock a dragon out of the sky? You're probably right. I was hoping to avoid having to involve them in this, but it seems we have no choice. What do you have against grey beards? I asked Argor if he knows what shout they use it. Right. Good thing they've already let you into their little cult. Not likely they'd help Esbern or me if we came calling. We'll look around Skyhaven Temple and see what else the old blades might have left for us. It's a better hideout than I could have hoped for. Talos guard you. Look here. Third panel. What do you need, Dragonborn? If they had their way, you do nothing but sit up on their mountain with them and talk to the sky or whatever it is they do. The Greybeards are so afraid of power that they won't use it. Think about it. Have they tried to stop the Civil War or done anything about Alduin? No. And they're afraid of you, of your power. Trust me, there is no need to be afraid. Think of Tiber Septim. Do you think he'd have founded the Empire if he'd listened to the Greybeards?
Here are the Akavir, the blades. You see their distinctive long swords. Now we need an ancient mission fulfilled as the last Dragonborn contends with all. Are you paying? Det var ett snyggt svärd. Jag tror vi går in här igen. Tyckte jag hörde en drake där utanför. Men var det inte det här stället vi kom in igenom? Men man kan tända dem här själv. Vi gör så här för att se vad som händer. Nej, det gick ingen bra. Nej. Men varför ska jag gå tillbaka? Var det kommer ifrån? Måste jag springa tillbaka hela vägen så här eller? Jag ska... Okej, jag ska upp dit.
Sky, guard you. Wind, guide you. You need to learn the shout. Use it to defeat Alduin. Where did you learn of that? Who have you been talking to? The Blades, of course. They specialize in meddling in matters they barely understand. Their reckless arrogance knows no bounds. They have always sought to turn the Dragonborn from the path of wisdom. Have you learned nothing from us? Would you simply be a tool in the hands of the Blades to be used for their own purposes? What I want is irrelevant. This shout was used once before, was it not? And here we are again. Have you considered that Alduin was not meant to be defeated? Those who overthrew him in ancient times only postponed the day of reckoning. They did not stop it. If the world is meant to end, so be it. Let it end and be reborn. So you won't help me? No, not now. Not until you return to the path of wisdom. Ska jag behöva prata med dig igen? Dragonborn? Wait. Forgive me, I was intemperate. I allowed my emotions to cloud my judgment. Master Einarth reminded me of my duty. The decision whether or not to help you is not mine to make. So can you teach me the shout? No, I cannot teach it to you, because I do not know it. It is called Dragonrend, but its words of power are unknown to us. We do not regret this loss. Dragonrend holds no place within the way of the voice. I thought you knew all the words of power. What's the bad about Dragonrend? It was created by those who had lived under the unimaginable cruelty of Alduin's dragon cult. Their whole lives were consumed with hatred for dragons, and they poured all their anger and hatred into this shout. When you learn a shout, you take it into your very being. In a sense, you become the shout. In order to learn and use this shout, you will be taking this evil into yourself. I thought you knew all the powers. But not Dragonrend. The knowledge of that shout was lost in the time before history began. Perhaps only its creators ever knew it, but I am not the one to speak of it to you. If the shout is lost, how can I defeat? Only Paarthurnax, the master of our order, can answer that question, if he so chooses. He is our leader. He surpasses us all in his mastery of the way of the voice. Why haven't I met Paradoxus yet? He lives in seclusion on the very peak of the mountain. He speaks to us only rarely, and never to outsiders. Being allowed to see him is a great privilege. How do I get to the top of the mountain? Only those whose voice is strong can find the path. We will teach you a shout to open the way to Paarthurnax. Varför kan jag inte bara lära mig alla voices på en gång, så slipper jag liksom springa här. Vet ni hur liksom mycket jag har fått banta för att springa upp de här bergen? Och varför kan inte ni gå lite fortare för? Vet ni vad? Kolla här. Se här. Om jag springer ut och ställer mig... What the fuck är problemet med dig? Jaha, okej så.
Var går ni någonstans? Ska vi ut här eller? Ja, där borta står de. I will grant you my understanding of clear skies. This is your final gift from us, Dragonborn. Use it well. Use clear skies will blow away the mist, but only for a time. The path to Paarthurnax is perilous, not to be embarked upon lightly. Keep moving, stay focused on your goal, and you will reach the summit. Och så måste man säkert gå in här och så måste man ta den då eller? Nej, den kanske. Aj! Shit! Look! Okay. Look! Ah, fuck. We've stopped. What do you need to take? Let's go.
Look! Bakur! Dremyolok, greetings, Wundernik. I am Parthenax. Who are you? What brings you to my Strunmach, my mountain? I wasn't expecting you to be a dragon. I am as my father Akatosh made me, as are you, Dovahkiin. Tell me, why do you come here, Volan? Why do you intrude on my meditation? I need to learn Dragon Rend. Shout. Can you teach me? Drem. Patience. There are formalities which must be observed at the first meeting of two of the Dove. By long tradition, the Elder speaks first. Hear my Thum. Feel it in your bones. Match it if you are Dovahkiin. I have spoken. The Rotmulag waits. A gift, Dovahkiin. You'll understand fire as the Dove do. Okej, nu har jag bara en här. Men vänta, där. Firebreed. Okej, jag måste ha med Dragon Soul. Jag måste ha med Dragon Soul. Not until introductions are complete. Zin, Have, test your Thum against mine, Dovahkiin. Come,
Dovahkiin. Ninyol, strike me with the fire of your thum. Men jag kan inte använda den för jag har liksom inte... Ja, nu kan jag använda den. Okej. Yes, Sosedo Vlostmul. The dragon blood runs strong in you. It is long since I had the pleasure of speech with one of my own kind. I have expected you, Proda. You would not come all this way for Tinvak with an old Dova. No, you seek your weapon against Alduin. How did you know I come for Dragonrend? Alduin Comate Teed. What else would you seek? Alduin and Dovahkiin return together. But I do not know the Thum you seek. Croesus, it cannot be known to me. Your kind, Jor, mortals, created it as a weapon against the Dove, the dragons. Our Hadrime, our minds, cannot even comprehend its concepts. How can I learn it then? Drem, all in good time. First, a question for you. Why do you want to learn this? Ja, men du vet ju redan varför jag ska döda din farsa. Yes, Alduin, Zembach, the elder brother, gifted, grasping, and troublesome, as is so often the case with firstborn. But why? Why must you stop Alduin? Va, han dödar allt folk som jag känner runt omkring mig. I like this world. I don't want it to end. Prusa, as good a reason as any. There are many who feel as you do, although not all. Some would say that all things must end, so that the next can come to pass. Perhaps this world is simply the egg of the next Kalpa, Lean Vokin. Would you stop the next world from being born? The next world will have to take care of itself. Ja, om... Det här var lite krulligt. The next world will take care of itself. Så om jag inte dödar den där konstiga draken. I didn't came here to down. Okej, vi tar den där. Paz, a fair answer. Rofus, maybe you only balance the forces that work to quicken the end of this world. Even we who ride the currents of time cannot see past time's end. Wulsetid los trahodis. Those who try to hasten the end may delay it. Those who work to delay the end may bring it closer. Okay. But you have indulged my weakness for speech long enough. Croesus, now I will answer your question. Do you know why I live here, at the peak of the Monavin, what you name Throat of the World? You said you were going to answer my question. I never thought about it. No dragons like mountains. I never thought about it.
Bla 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 bla. Jag antar att du är här uppe för att du inte vill liksom att de andra människorna ska döda dig. Typ den. True, but few now remember that this was the very spot where Alduin was defeated by the ancient tongues. Varucht Unslad. Perhaps none but me now remember how he was defeated. Using the dragon runs out, right? Yes and no. Viknusnikron. Alduin was not truly defeated either. If he was, you would not be here today seeking to defeat him. The Nords of those days used the Dragonrend shout to cripple Alduin, but this was not enough. Ok Mulag Unslad. It was the Kell, the Elder Scroll. They used it to cast him adrift on the currents of time. Okay, an Elder Scroll. What's that? Towards in time. Or you saying the ancient Nords send Alduin forward in time? Not intentionally. Some hoped he would be gone forever, forever lost. Meye. I knew better. Tidbo Amativ. Time flows ever onward. One day, he would surface. Which is why I have lived here. For thousands of mortal years, I have waited. I knew where he would emerge, but not when. Okay. How to explain in your tongue? The Dove have words for such things that Jor do not. It is an artifact from outside time. It does not exist, but it has always existed. Rahwalan. They are fragments of creation. The Kele, Elder Scrolls as you name them, they have often been used for prophecy. Yes, your prophecy comes from an Elder Scroll. But this is only a small part of their power. Zofa Suryer. Och sen den sista. How does this help me? Tid Krent. Time was shattered here because of what the ancient Nords did to Alduin. If you brought that Kell, that Elder Scroll back here to the Tid Ahran, the Time Wound, with the Elder Scroll that was used to break time, you may be able to cast yourself back to the other end of the break. You could learn Dragonrend from those who created it. Sounds good. Do you know where I can find the Elder Scroll? Crosis. No. Jo, du kan hitta Elder Scrolls på... Du kan hitta Elder Scrolls i... Bethesdas... Hög... Esbern or Argeri might have some idea. Trust your instincts, Dovahkiin.
Your blood will show you the way. So, you have made your way here to me. No easy task for a Jor mortal, even for one of Dovasos, dragon blood. What would you ask of me? Lok Thum, Dremyolok, greetings. What do you do with Elder Scrolls when I found it? How could an Elder Scrolls cut them through time? Fan vad mycket text. Return it here to the Tid Achran. Then, Kele Vomindok. Nothing is certain with such things. But I believe the scroll's bond with the Tid Achran will allow you a seeing, a vision of the moment of its creation. Then you will feel, know Dragonrend in the power of its first expression. You will see them, Wuthfadon, my friends, Haken, Gormlaith, Feldir. Hakon, Gramlit, Feldir. Who are they? The first mortals that I taught the Thum. The first tongues. The leaders of the rebellion against Alduin. Okay. They were mighty in their day. Even to attempt to defeat Alduin. Sahrot Hun. The Nords had had many heroes since, but none greater. How could an Elder Scroll cast Alduin through time? Vormindok, I do not know. Perhaps in the very doing, they erased the knowing of it from time itself. The Dove are children of Akatosh. Thus, we are specially attuned to the flow of time. Perhaps also uniquely vulnerable. I warned them against such a rash action. Even I could not foresee its consequences. Nust Lihorn. They would not listen. You mean you were there? Yes. There were a few of us that rebelled against Alduin Stur, his tyranny. We aided the humans in his overthrow. But they did not trust us. Ni Ov. Their inner councils were kept hidden from us. I was far from here on the day of Alduin's downfall. But all Dove felt the sundering of time itself. What does the Dragonrend shout actually do? I cannot tell you in detail. I never heard it used. Kogan. It was the first Thum created solely by mortals. It was said to force a dragon to experience the concept of mortality. A truly von Mindoran. Incomprehensible idea to the immortal Dove. You're the master of the Greybeards. Do other came here to train? I have taught the way of the voice for centuries, and the Thum since long before that. But no, Dovahkiin. Others do not come here to train anymore. Saran, you are the first in over 100 years. I meditate on the Rotmulag,
The words of power. I counsel in their use. It is enough for me. You meditate on the words. How? Knowing a word of power is to take its meaning into yourself. Contemplate the meaning of a Rotmulag. You will become closer to that word as it fills your inner self. Will I teach you, Dovahkiin? What word calls you to deeper understanding? There are 3 to master. Dragon Rend. Fime and Yol. Åh herregud vad mycket text. Ja, vi tar den där. It is called force in your tongue. But as you push the world, so does the world push back. Think of the way force may be applied effortlessly. Imagine but a whisper pushing aside all in its path. That is Fus. Let its meaning fill you. Sum Ark Mora. You will push the world harder than it pushes back. Okej. Intressant. I wish to meditate on a word of power. Ja, det är sista jag kan ta. Which calls to you, Dovahkiin? Fus? Speak. I will listen. Sum Ark Mora. Skyrim Temple. Jag tänker nog avsluta livestreamen här på grund som vanligt börjar klockan bli mycket. Man ska upp tidigt imorgon. Men jag pratade klart med den där draken. Och så fortsätter jag antagligen imorgon här då. Jag gör så här. Save. Får ha det bra. Ses i nästa video.